Det var nästan viktigare för mig själv att jag skulle vara omtyckt av andra än att jag skulle tycka om mig själv. Det var väldigt svårt att vara barn, för att jag tror att man hela tiden ville anpassa sig efter så många andra, och att man hela tiden skulle liksom, ja, men man ville vara andra till lags, och man kanske inte riktigt vågade vara eller göra det som man faktiskt ville göra egentligen. Jag var en sportkille som höll på mycket med idrott. Det är alla i min familj också tidigare hållit på med idrott, och sen att bryta och att vilja göra musik var någonting som blev liksom, ja, men det var ganska svårt att våga ta det steget, för att delvis när man var så här, ja, men yngre, så vågade man kanske inte riktigt stå för det. Och sen varför nu när man ser tillbaka på det så känns det dumt att man liksom inte gjorde det, men ja. Jag tror att man var rädd för, eller jag var rädd för vad andra skulle tycka om mig. Och jag var, det var väldigt viktigt för mig att vara omtyckt, och det var nästan viktigare för mig själv att jag skulle vara omtyckt av andra än att jag skulle tycka om mig själv. Men när man var yngre och var osäker så var det ju betydligt mycket svårare att handskas med det då än vad det är nu. Man visste liksom inte vad man skulle göra eller vart den skulle ta vägen. Och den här osäkerheten kunde ju komma i olika former. Det kunde ju vara om man... Det var väldigt viktigt att vara cool, helt enkelt. Så att när man inte kände sig cool så blev det svårt. Och det går liksom inte att beskriva den känslan. Jag tror att många andra kan liksom känna igen sig bara i hela den känslan. Men att det är svårt eftersom att man inte... Samtidigt inte riktigt vet vad man ska göra. För då blir det på något sätt som att man är andra till lag, så då är man inte sig själv. Gör man inte sig själv glad. Det är jättesvårt att inte jämföra sig själv med andra. Jag tror att det handlar om att man vill passa in, och man på ett sätt inte vill sticka ut för mycket. Eller... Och sen finns det ju de som faktiskt vågar vara sig själva. Vilket jag verkligen önskar att jag hade varit. För att jag tycker idag när jag är mig själv så tycker jag om mig själv. Och tycker att jag är en mycket softare person. Jag tror inte att det är så farligt som man egentligen bygger upp för sig själv egentligen. Utan jag tror bara att det är någonting som man inbillar sig själv och tänker att det är så mycket värre än vad det är. Så att jag brukar tänka så här, ja, men allting man gör, det kan jag göra nu. Och sen så imorgon så kanske det är någon som kommer ihåg det. Om en vecka är någon som kommer ihåg det. Men sen orkar ingen bry sig. Det är liksom, allting har ju liksom ett datum för när det inte längre spelar någon roll. Så att egentligen borde man verkligen inte tänka så mycket på det, även om det är så fruktansvärt svårt. Det är jätteenkelt för mig att sitta och säga så här, att man inte ska bry sig, eller att man ska visa sig sårbar, och man ska liksom bara, ja, men här är jag, ta mig för den jag är. Men samtidigt så är det jättesvårt, för att jag tror att man, när man visar sig sårbar så visar man sig svag. Jag pratar jättemycket känslor med mina vänner. Det har varit väldigt viktigt för mig också att säga till mina vänner att vi måste kunna öppna upp oss för varandra, och att vi måste kunna prata med varandra om i stort sett vad som helst, så att man aldrig liksom ska behöva stå själv i saker. Jag gillar att dela med mig väldigt mycket av mig själv och vad som händer i mitt liv, för att då känner jag på något sätt att jag kan bli av med jobbiga känslor, eller att det liksom, det känns mycket bättre. Ibland så gör jag en lista. Jag skriver ner saker, så jag säger okej, knas, vad är det som känns jobbigt, vad är det som inte känns jobbigt, så skriver man ner dem, sen sållar man ut dem, och sen är man så här, men det här är faktiskt inte så stort, den här grejen, den kommer ganska långt ner på prioriteringslistan, och sen så kan man liksom se vad som är viktigast, så kan man beta av. Jag tror bara att man inte ska ta sig själv på för stort allvar. Det är farligt att göra det, och jag själv har gjort det. Jag själv tog mig själv på väldigt stort allvar, och vi var väldigt uppe i oss själva allihopa och tyckte att, så här, ja, men, att man är väldigt inne i sin grej. Men det är på något sätt när man öppnar upp sin blick och ser bara att det finns så mycket mer, och att man kan liksom, det finns mer inspiration att hämta, det finns andra städer att se, och det finns liksom andra som gör musik, så att det blir på något sätt bättre om man inte tar sig själv på så stort allvar, tror jag. Jag tänker att få liksom ställa upp och
kunna berätta om sig själv och att kunna dela med sig av sina egna erfarenheter, det är en väldigt bra sak. Så att jag hoppas att jag hade kunnat inspirera andra unga människor att våga vara sig själva lite tidigare än vad jag kanske gjorde det. Man ska veta att alla har rädslor och alla har liksom hjärnspöken. Men att de försvinner, eller så försvinner de inte, men då får man liksom lära sig att handskas med dem. Och det kommer man att hitta ett sätt att göra. Så att jag säger snarare att man bara ska liksom fortsätta att försöka klura ut vad som faktiskt är livet. Det låter så jävla sjukt, men det är sant. Det är det.